Slatia. Alltid när man ska säga något bra, då fastnar man. Det är ju det här som är det absolut bästa med livet. Nu när jag har levt ett tag och fattat vad som är värdefullt, och det är ju att visa barnen väl. Tänk hur mycket de ska lära sig. Den här lyckan jag känner nu, den går inte att beskriva. Det här är så stort, så stort, så stort.